vet allt om deras liv. Vi skrattar med dem. Och vi gråter för dem. I två år har vi levt med familjerna Toivonen och Bovallius. Följ med bakom kulisserna. När Rickard Sjöberg möter skådespelare och inspelningsteam i Drömfabriken. Nu måste vi arbeta. Två år med skilda världar. Ikväll 10:09 i TV4. Du, vem är det som bor här? Familjen Jonsson. Fyrans fredag. Från en soffa nära dig. Nu är Hans Crispin tillbaka med sina fullkomligt knäppa klipp. Det är en resa i blundrarnas och felsägningarnas underbara värld. We go to the BBC Weather Centre in London and Suzanne Childhood. Knäppa klipp ser du på måndag 8:30.